Schiller. Vi Kane som kommer till avslut. Dock utanför första stolpen. Vi Kane med läget spelar fram mot Hymmet. Stål inlägg mot bortre. Kosugi lägger ner det till Fabodic. Vad är det för mål? Befan Fabovic, vad är det för mål han gör? Först, nu går han och väntar. Kosugi som tar ner så himmel och så sätter upp Savic. Jag vet inte hur länge han laddar den här kanonen. Sen har börjat ladda redan nu. Och sen träffen. Men man ser också att han har en riktning i den. Den är otroligt vackert här avslutet. Är det någon styrning på vägen möjligtvis? Ja, där. Är en touch. Som möjligtvis då ställer Virtanen i målet. Ja, ja, där ser vi. Gulliksen. Ja, vackert. Och ja, det där är ett oerhört fint förarbetet i avslutet från Hymmet. Men avslutet strax utanför. Djurgården har bollen i navet och sen att man vågar spela den. Det där, när de höjer tempo lite grann, då hänger inte Ilves med. Det är spelar väl i och för sig inte trebackslinjer Djurgården som de gjorde i Mjällby, men vem vet, han är ju mångsidig, Adam Ståhl. Ja, ja, Fallenius gör det där väldigt bra när han bryter in i boxen. Fallenius med inspel hörna Djurgården. Ytan bakom dem. Och Djurgården ibland då överraskar med en offensiv. Och det där är ingen vidare passning från Widell Zetterström. Och kanske ett gratis läge här för Rizky! Och vi har 1-1 på tavlan. Roope Rizky som slår till. Och det är en jättetavla av Jakob Widell Zetterström. Som ja, springer ut här och tydligt visar att fira inte framför hemmaklacken. Nej, och vi var inne på det med den Zetterströms sista. Allt tyder på att det sista matchen. Det finns saker i huvudet. Det är klart alla spelare, men det är ju ett ödesdigert misstag. Sen därefter så gör han ju helt bort Marcus Danielsson och avslutet är kliniskt ska säga från den erfarna målskytten. Ja, väldigt bra. Vann ju dessutom tillbaka bollen ändå. Det där är en väldigt fin boll fram mot Ståhl. Ståhl som lyfter bollen. Ja, vilket läge. Ja, frågan är om Dennis Hymmet visste vad han hade för läge där. Ja, eller om han kommer. Men redan på väg ut en bra gjort av Ståhl av. Får man löpningen bakom. Det ser väl ut som att precis... Ja, det var något tidigt även om man inte på något sätt har gjort bort sig hittills i Djurgårdströjan. Bra spelat! Och här är det Fallenius som kommer till skottläge, men det blir inte så mycket fart på det där avslutet. Här blir ett inlägg. Och ja, det är ett superläge! Och det är 2-1 för Djurgården! Dennis Hymmet! Ja, smart av Hymmet. Här i den här viktiga kvalmatchen i Europa för Djurgården. På rätt plats vid rätt tillfälle. Alltså, hela tiden glider han när hörnan går. Glider lite igen, så blir han helt plötsligt helt omarkerad. Och just att han drar på ett tillslag. Han tog emot det här läget och borta. Inte rent. Kommer hörnan. Nickas och det är mål! Det är mål och det är Adam Ståhl! Inspel av Ilves, Vetteli, letar möjlighet, inspel längs marken och det där är inte långt bort. Ja, Rasmus, om vi ska försöka summera den här kvällen. Vi gör en bra match, vi är väldigt bra, första 45. Leda förtjänt, kunde leda mer än 2-1. Sen gör vi strategiskt bra mål i andra, början av andra halvlek och ta udden ur dem kanske och så spelar vi ganska... Solid försvarsspel resten av halvleken och ta en comfortable seger. Så väldigt, väldigt nöjd med insatsen idag. Ni ändrade matchplanen lite mot när ni mötte dem i förra veckan. Ja, vi pressade dem högre. Ville ta mer initiativ själv med bollen. Jag tycker att vi utförde det väl. Ja, precis. Ni sa att ni skulle köra järnet i början och det föll väl ut. Ja, vi var bättre i pressspel idag än vi har varit på många matcher nu, så att det var väldigt kul. Det var, jag tycker att alla steppade upp, alla som var inne på planen. Det var varje gubbe tog ansvar, varje kille var där för varann, så att det måste vi fortsätta med.
Ja, Bessar, idag var det inte mycket snack om saken. Nej, lite annorlunda från bortaplan. Det är klart att det ska vara två halvlekar där borta, så var vi inte lika aggressiva som hemmaplan. Vi vet att med våra supportrar i ryggen och med det här trycket och hur starka vi är hemma, så skulle vi bara ut och köra. Och det gjorde vi verkligen från första halvlek och tog taktpinnen direkt, så det var skönt att göra ett mål också. Ja, precis. Berätta om målet. Nej, men jag tycker vi hade ett bra tryck hela första halvlek och det var ett fint anfallsspel från höger. Ett långt inlägg som går till Keita, lägger ner perfekt, så var ingen tveksamhet att bara trycka till den med vänster. Så gör de 1-1 lite olyckligt, vad var känslan? Det var helt lugnt. Lite tråkigt, men helt lugnt. De har varit helt ofarliga. Så det var bara upp på hästen igen. Skönt att Dennis tryckte till 2-1 nästan direkt, så bara köra. Adam, hur skönt var det att sätta det där 3-1-målet? Riktigt jävla skönt. Riktigt jävla skönt. Jag tycker vi gör en jättebra match. I första halvlek straffar vi dem otroligt mycket. Det kan bli 4-5 bollar i mål. Sen fortsätter vi med samma tempo i andra. Får in 3-1 och sen efter det så spelar vi smart. Tar ner det lite. De äger boll, men tycker de inte kommer med någonting egentligen. Ni lärde er mycket av förra veckan. Ja, verkligen. Vi har egentligen samma matchplan som förra veckan, bara att förra veckan kanske det inte satt helt hundra. Men idag tycker jag att vi gör en toppenmatch och följer matchplanen, och det blir exakt så som vi vill. Ni vågade vara betydligt mer aggressiva idag? Ja, men vi sa det efter förra matchen att vi kanske blev lite för passiva och kanske gav dem lite för mycket respekt med att de var duktiga med bollen. I slutet av dagen är vi ett otroligt bra presslag. Vinner vi bollen, då går det undan med våra offensiva pjäser. Så kanske lite mer självförtroende och gå in i duellen, vinna bollen och sen trampas in i helvete. Din egen insats idag? Jag tycker det gick bra. Det var kanske hade velat pumpa på lite mer i offensiven, men hade lite ont i foten efter ett tag. Men du vet hur jag är inte den som hypar mig själv, men jag gör en okej match. Playoff väntar nu. Hur kul ska det bli? Riktigt jävla roligt. Riktigt jävla kul. Men först, vad händer på söndag? Då är det derby och då blir det åka av. Fan, det ser man fram emot. Ja, då hälsar vi välkomna till presskonferens efter matchen Djurgården-Ilves som slutar 3-1 och Djurgården avancerar till playoff. Vi ger ordet till Tolle för en kort beskrivning av dina känslor efter matchen och så tar vi frågor efteråt. Varsågod. Jaha, oj då. Bra Djurgårdsinsats, framförallt att vi kommer ut på det sättet som vi hade efterlyst där vi i Tammerfors var lite försiktigare och lät om ganska mycket boll, så gick vi bara rakt ut och körde över dem egentligen. Det är helt ofattbart att det bara står 2-1 i paus. Det är bland de mest orättvisa resultat jag har varit med om på länge. Så att väldigt, väldigt bra första halvlek från våra sida. Sen så visar ju Ilves att de är duktiga offensivt, precis som vi har sagt. När de mot slutet får lite mer boll och trycker på, så då är de skickliga och skapar ju några halvlägen. Men ja, det kändes redan så jag hade kontroll på sakerna hela vägen ut. Tack för det. Då tar vi frågor. Ja, Jakob i tårar och tackade publiken efteråt. Hur var det att se det och vad säger de om hans resa som han har gjort hos sig? Ja, det är kul. Det är att hans speciella talang för att rädda bollar, det såg vi första veckan vi kom till Djurgården, och sen hade han otur med hjärnskakningar och tvekade en stund ifall han skulle ens fortsätta spela fotboll. Men det roligaste är nästan att se utvecklingen han gjort i år, där han börjar ta för sig och utnyttja sin spänst och storlek till att dominera straffområdet på ett helt annat sätt. För visst, han är bra på att rädda bollar, men linjemålvakter finns det många av. Utan det är år som han på allvar har börjat visa att han kan bli riktigt, riktigt bra. Kan du sätta ord eller känslor på hur skön den här vinsten var? Det är alltid skönt att vinna fotbollsmatcher. Ord och känsla. Men jag skulle säga att just det sättet vi kommer tillbaka, det är ju liksom parodiskt att det blir 1-1 helt plötsligt. Men att okej, det är bara acceptera läget och så går vi ut och kör vidare och kommer tillbaka och får in 2-1 innan paus. Och så egentligen punkterar matchen med 3-1 i början på andra. Så att det är väl det som känns mest glädjande, att spelarna inte tappar energi av motgångar, utan det är bara upp och köra igen. Så där, då såg vi det verkligen ut som ett lag. Det är många spelare här idag som gör en riktigt, riktigt bra match.
Vilka vill du hylla? Ja, vi vinner som ett lag, och om vi förlorar ibland så gör vi också som ett lag. Så det är svårt att lyfta ut enskilda, tycker jag. Men man kan väl ändå lyfta fram Dennis som kände sig lite seg i Tammerfors, och idag tycker jag i stort sett prickfri insats. Flera andra, Gustav Wikheim hade ordentligt övertag på sin kant, och ja, det är många som gör en bra match. Bessa hade alltid bra, och bra idag också, så att, det kändes som att många var bra idag. Min sista här bara, på tal om hymmet, det såg ut som att han blev lite arg eller lite sur att han inte blev utbytt där i 74. Vad hände? Nej, det tror jag inte. Han stod just rätt precis innan. Nej, men det kändes som att det var perfekt läge. Han hade sprungit väldigt mycket och lyckades jobba med intensitet i alla de 70, vad det nu var, han spelade. Så att bra insats. Sen kommer andra spelare in och tar vid. Håller din kollega Jonas Rantanen i Ilves berömde ett pressspel så att ni slog undan deras planer i uppspelsfasen. Gjorde ni någonting annorlunda idag som ni inte gjorde i Tammerfors, eller var det bara en bättre dag på jobbet? Vi hade en bättre dag på jobbet. Vi rättade till lite. Egentligen inte så att det är så som vi alltid vill göra mot lag som spelar som Ilves gör. Men att vi hade känslan där uppe att vi hade bra lägen och gå vidare där också, men att vi liksom nöjde oss med att ligga kvar och låta dem ha bollen. Så jag håller helt med, precis som jag sa, att vi går ut och trampar på gasen direkt, och nu tog vi alla chanser vi hade att verkligen sätta press, men inte bara nöja oss med att de inte fick spela igenom oss, utan vi tog alla chanser det fanns möjlighet att sätta press. Vojvodina eller Maribor härnäst, har du hunnit tänka någonting på playoff-mötet och tankarna där? Nej, de börjar diskutera flygresor och beroende på olika speldagar, beroende på vilket motstånd. Så att vi får bara avvakta den matchen och sen så tar vi det. Vi har match igen på söndag, så att det är där fokus ligger nu. So welcome everyone to Ilves Tampere after match press conference. Today's match was the UEFA Conference League third round qualifying match, second leg, and a victory for Jörg Gordon 3-1. We have the head coach, Jonas Rantanen, who will give us his thoughts about the match, and then we'll take questions. Thank you. Obviously disappointed with the result. Still, I think it's fair to say that the better team won today and went through. We had the good moments in the game. We didn't give up. Proud of that. But the big picture is that we had lots of problems during the game. And maybe slightly disappointed at how we started the game. We couldn't handle the pressure at all, didn't find the right spaces, and then the flow of the game was really against us, playing the game mostly on our side or our half. And they had chances to score, a couple of shots from the outside of the box, a couple of good ones really close to the goal, lots of set pieces. So really the flow of the game was against us, and we should have been able to handle the first 15-20 minutes a bit better without conceding a goal. That made it difficult. Like I said, we didn't give up, tried our best in the second half to do the second goal and give us chance to have the third one as well. Thank you, Jonas. Okay, we'll take questions in Finnish and or English, I guess. I'm not going with Finnish. So Swedish newspaper Aftonbladet published a story earlier today about Santeri Haarala, that he could be moving to Djurgården. What do you know about that situation? What can you say? I don't know nothing at all about the situation. Has the story in any way affected Santeri? Could he focus during this game as he usually can? I think he was able to focus on the game. Didn't see any issues with that. You mentioned that you had lots of problems during the game. Could you please elaborate a bit on that? Yeah, firstly, in a build-up, we couldn't find a way out from the pressure. I think we are
in general, usually in Veikkausliiga, quite good in that. Today we struggled, didn't find the right spaces. The space was, I think, behind the defensive line. We couldn't find those spaces. Lost the ball in our own half. That made it difficult for us defensively. Of course, attacking, defending goes hand in hand. Like I said, if we cannot go out from our own half, out from the pressure with the ball, then we're going to defend in our own half. But still, I think there were moments we should have been able to press a bit higher up. We couldn't find enough those moments that we can really give pressure on the ball, and that again affected the flow of the game. We were low, conceding shots, conceding corners, conceding throw-ins all the time. After Rupe scored, your players celebrated close to the Jugoden fans. There were some emotions on the stands and some people got angry. Do you have any comment to that? To the celebration? Yes, exactly. And the reactions from the Jugoden fans? No, I honestly didn't see too many reactions. I just saw the players went to celebrate the goal, and then I started to focus on giving some advices to the players. Yeah. What do you say about the atmosphere and the Jugoden fans? Fantastic. It's fantastic. I have to say that we have had a good atmosphere at the home stadium in Tampere, which is nice, but obviously today it was great. Thank you. Okay, thank you. Any more questions? No? Okay, thank you.